Då kör jag. Hej och välkomna till detta seminarium, Arbetsmarknadsregioner med rätt kompetens. Mitt namn är Cecilia Magnusson Svärd och jag är ledamot i Region Skånes regionala utvecklingsnämnd. Och jag heter Pontus Lindberg, jag är vice ordförande i samma nämnd som Cecilia. Och vi har valt att anordna denna typ av seminarium just eftersom vi ser att Region Skåne och Skåne så som region har specifika svårigheter gällande kompetensutveckling men också kompetensanpassning till den arbetsmarknad vi har. Vi vet att många är i arbetslöshet men också att arbetsmarknaden skriker efter kompetens och arbetskraft. Och vi arbetar tillsammans med högskolor, universitet och Arbetsförmedlingen och Länsstyrelsen sedan många år, något som vi kallar för kompetenssamverkan Skåne, som vi är väldigt nöjda med. Men vi tror nog att vi behöver stärka den regionala makten på den här nivån ytterligare. Och det visar nog det här seminariet också att det behövs behov. Och vi som Skånes största arbetsgivare, vi har ju 35 000 anställda drygt, har ju givetvis ett speciellt ansvar. Och vi har ju också det politiska ansvaret för den regionala utvecklingen övergripande i Skåne. Så det här är en viktig fråga som vi nog behöver göra mer med i framtiden. Ska vi lämna över till moderator? Vi. Ja. Vi välkomnar upp vår moderator Gustav Renström från SKL. Mm. Tack så mycket. Tack. Hejsan, jag heter Gustav Renström och jag jobbar vanligtvis på SKL med regional utveckling och jag har fått äran att moderera det här seminariet. Som ni märker så är ju temat här kompetensförsörjning och det är en av de största utmaningarna vi har idag. Det är vad företagen säger är bland de största utmaningarna men även offentlig sektor. Utgångspunkten för det här seminariet är ju den regionala nivån på olika sätt. För det är så att arbetsmarknadsregionerna har blivit både färre och större med tiden. 1985 fanns det 126 stycken arbetsmarknadsregioner i Sverige och 2017 fanns det bara 74 stycken. Så det är både färre och större. Folk pendlar längre till arbete. Och det är inom de här arbetsmarknadsregionerna som både företag och offentlig sektor framförallt hittar sin kompetens. Samtidigt vet jag att ansvaren för både arbetsmarknadssystemen och utbildningspolitiken på många sätt återfinns hos antingen kommuner eller staten. Det finns ingen naturlig regional logik trots att arbetsmarknadsregionen har blivit större. Och det är något som även regeringen har upptäckt. Det finns ett antal utredningar på gång just nu som handlar om regional samverkan och regional samordning på olika sätt. Och då är det ju naturligt att tänka då vilken roll skulle regionerna kunna ha i det här också. De har redan vissa uppdrag gällande kompetensförsörjning men framförallt kring den regionala tillväxtpolitiken. Och det är utifrån den diskussionen som det här seminariet kommer hållas. Vi har delat in det här seminariet i tre block kan man säga plus en avslutning. Vi ska först föra lite från Cecilia Fagren som är särskild utredare på arbetsmarknadsutredningen som är en av de utredningar som tittar på det här med regional samverkan för kompetensförsörjning. Sen ska vi få prata lite med representanter från näringslivet och arbetsmarknadens parter. Och sist men inte minst ska vi höra vad regionerna själva tycker. Då ska vi bjuda tillbaka upp Pontus och Cecilia på scen sen igen. Men vi har ganska ont om tid på oss. Jag säger helt enkelt välkommen upp på scen, Cecilia Fahlgren. Hur är läget idag? Det är bara bra. Ja. Såg du matchen igår? Ja, definitivt. Definitivt, ja. Och är lycklig som alla andra och längtar till lördag. Ja. Ja. Härligt. Jag tänkte börja fråga dig, varför är er utredning intresserad av samverkan för kompetensförsörjning och den regionala dimensionen av det? Så vår utredning som vi då har döpt till arbetsmarknadsutredningen har ett väldigt brett uppdrag att titta egentligen generellt på hur det statliga åtagandet kan göras mer effektivt för en mer välfungerande arbetsmarknad. I det uppdraget så ingår dels att titta på Arbetsförmedlingen som myndighet, dess framtida uppdrag, samspel, ansvarsfördelning, men också faktiskt inom ramen för ett tilläggsdirektiv som vi fick för ett år sedan, också mer specifikt, hur kan
samverkan förstärkas och fungera bättre när det gäller kompetensförsörjningsfrågor, både på nationell men inte minst regional nivå. Och där pekar man ut i direktivet både branschorganisationer, regionala aktörer, arbetsgivare. Så att ja, det fördjupar vi oss i intensivt just nu, skulle jag vilja säga. Jag tänker att alltså, kompetensförsörjning handlar egentligen om tre olika politikområden. Det är både arbetsmarknadspolitik, utbildningspolitik och näringslivspolitik samlat det. Och sen att de stora utmaningarna är det kopplingen just mellan det som är liksom arbetsmarknadssystemen och utbildningssystemen. Vad ni hittade i er utredning där, som, vad är det som inte är kopplat där riktigt? Men det, just den reflektionen som du gör är ju, tycker jag, väldigt viktig. Och, därför att vi ser ju väldigt tydligt att det här är stuprör inom politiken. Och det är, tycker jag, ett tydligt tecken på det. Det är ju alla utredningar nu som tangerar kompetensförsörjning på ett eller annat sätt. Vår utredning har ett tydligt arbetsmarknadsfokus. Mm. Det är vår utgångspunkt. Men i alla de diskussioner som jag har haft så finns det de som har sagt vi borde ha ett kompetensförsörjningsdepartement. Nu tycker jag att vi ska nog inte lägga förslag på hur regeringen ska organisera sina departement. Men däremot så tror jag att vi behöver ha en kompetensförsörjningspolitik och möjligen också en myndighet där de här tårtbitarna som finns i flera olika myndigheter kan samlas för kompetensförsörjningsfrågor och med ett väldigt tydligt arbetsmarknadsfokus. Så det är någonting som vi håller på att fundera på nu när vi formar våra förslag helt enkelt. Det är ju ganska många rapporter och studier som kommer fram till att kompetensförsörjningen fungerar ganska dåligt i Sverige och har fungerat ganska dåligt under längre tid. Ja. Matchningen på arbetsmarknaden helt enkelt. Finns det något behov av att tydligare styra den här dimensioneringen då av utbildningen? Är det det ni eftersöker i utredningen? Är det det som är själva målet med det här? Jag tror att det finns, och det är precis som du säger, matchningsproblematik har vi ju haft under flera år. Även liksom under kristider så har det funnits arbetslöshet samtidigt som det har varit vakanser. Och jag tror att nyckeln här, det handlar ju om att sy ihop arbetsmarknad, utbildning, tillväxt. Och att skapa ett gediget samarbete kring det. Men det var någonting annat jag skulle säga nu som jag tappade lite tråden. Ja. Vad som är viktigt för att man ska få en kompetensförsörjning som fungerar, det tror jag är tre saker. Det ena är ju att man har väldigt bra koll på vilka behov finns. Både på kort sikt här och nu, men också på något längre sikt. Och det görs mycket idag, både bland regioner, bland arbetsförmedlingen, men jag tror att analysverktygen kan bli ännu skarpare. Det andra som krävs, det är ju att individer som ska arbetskraften faktiskt i alla åldrar kan få en god bild. Var finns jobben? Vilka utbildningar krävs? Och där har vi lagt förslag i vårt delbetänkande om en förstärkt vägledning som i korthet bygger på ett brett samarbete mellan flera myndigheter som gemensamt myndighetsneutralt möter individen för att uppmuntra, motivera, ge information. Det tredje då som vi inte har något specifikt uppdrag kring i vår utredning, det är ju studiefinansieringen. Det kan vi ju se idag att det fungerar väldigt olika beroende på om man kommer från arbetsförmedlingen eller från reguljär utbildning. Men att det behövs incitament tror jag också långt upp i livet för att kunna ta en utbildning. Det tror jag är jätteviktigt. Vi kommer säkert lista de olika förslag som finns, men ungefär där. Jag tänker, det är en viktig sak att inne på det med just individen också, för att även om man skulle kunna planera ett perfekt utbildningsutbud så ska ju någon faktiskt söka utbildningen och gå dem också. När vi på SKL pratar med våra medlemmar i kommunerna så ser man att det är ofta det som gör att det blir ett lågt utbildningsutbud, att det är så få som har sökt utbildning att man får lägga ner dem. Tänker ni adressera det på något sätt i utredningen, hur man ska kunna öka söktrycket mer då än studie- och yrkesvägledning? Finns det andra saker man skulle kunna göra där? Alltså vägledning är jätteviktigt, finansiering är jätteviktigt, men sen är just den här samordningen så central, därför att idag så
Alltså beslut, utbildningsbesluten, finansiering ligger på olika nivåer, lokalt, nationellt. Många gånger ser vi att det finns konkurrerande utbildningar, och det kan vara att man konkurrerar både om individer, att man konkurrerar om lärare, om lokaler. Så att det krävs en tydlig samordning, det tror jag är jätteviktigt. Och här tror jag också att regionerna är just rätt nivå. Det är lagom hanterbart, nära de det berör, både företag och individer. Så där tror jag också att jag delar det här med mandaten, att man behöver få kunna göra en tydligare styrning och påverkan på hur statliga medel ska fördelas på regional nivå. Ni har varit ute och rest ganska mycket i den utredningen också runt om i Sverige och träffat olika aktörer, men även varit i Norge också. Vad har ni fått med för intryck när ni varit ute på era resor runt om i landet och pratat med regioner och kommuner och branschens företrädare, men även i Norge? Är det någonting som ni känner att ni har fångat med er från de resorna som är viktigt, som har varit viktigt för framåt utredningen där? Alltså, från Norge är det framförallt att man faktiskt har en kompetensförsörjningspolitik och att man angriper den här frågan då politiköverskridande. I regioner så har vi mött ett väldigt stort engagemang, inte minst från region i Sydsverige, Region Skåne, Västra Götaland, och vi har också fått vi har haft många diskussioner kring, och jag ser att min bild är att man upplever att vi gör jättebra analyser, vi knyter ihop, men sen när det ska gå från ord till handling, då saknas någonting, då går var och en hem till sig och så gör man det man ändå vill, och så kanske det som jag fick höra här på morgonen dimper ner, här får ni medel för 14 000 utbildningsplatser som ska tryckas in i en budget helt utan samordning. Och det är klart att det är en frustration när man ser att behoven är stora och man skulle kunna göra så mycket mer om man samarbetar och inte kör i sina parallella rör. Jag tänker det här är också en ganska känslig fråga på många sätt, för mycket av mandaten ligger idag på kommunal nivå. När du pratar med kommuner om de här sakerna, vad får ni för intryck från dem då? Är de positiva, negativa? Jag tror att det varierar naturligtvis. Och i våra storstäder så finns det ju, där klarar man ju sig väldigt bra själv. Mindre kommuner naturligtvis har en annan bild och har ett större behov. Jag tror att det allra viktigaste det är att försöka ändå lyfta sig och se alla tjänar på att vi kan till viss del utbilda bort arbetslöshet. Det tjänar också kommuner på i minskade försörjningsstöd i förlängningen. Så att det och det kräver ju att det finns en bred samverkan, men det har ju också fungerat när det gäller till exempel infrastrukturpolitiken. Och det är det som vi har haft också som modell för hur skulle det kunna se ut i kompetensförsörjningspolitiken. En invändning som har kommit just som vi vet om från här just med infrastrukturmodellen som exempel är just att den blir ganska, de planerar på mycket längre sikt. Oftast kompetensförsörjning kan ju hända ganska snabbt. Det kan ju hända saker i konjunkturen snabbt, så att man behöver olika kompetenser och behöver ställa om snabbt. Finns det någon risk i det att man bygger för stort administrativ överbyggnad i det här som gör att man inte har möjligheten som en utbildningsanordnare har idag kanske att snabbt kunna ställa om och hjälpa ett företag? Jag tror att här måste man ju även kunna jobba både på lång och kort sikt. Men i min, och nu ska jag säga att vi inte är klara med våra förslag, men när jag sitter och funderar så tänker jag att det som vore väldigt bra, det är ju om också arbetsmarknadsutbildningar, medel för det, finns inom ramen för det här samverkansforumet och möjlighet att påverka medel. För det är ju där man kan möta behoven snabbt, borde vara mycket snabbare. Vi vet att det finns mycket problem idag med upphandlingar och annat. Men också där man kan fylla på med medel när vi har en konjunkturnedgång. Då är ju kanske de viktigaste insatserna det är ju att fylla på med utbildning och kunna hjälpa till att flytta arbetskraft mellan en sektor och en annan. Och det tror jag också kan vara, finns det medel på det sättet så hoppas jag att det skulle kunna motivera och kitta ihop att det blir meningsfullt att gå på eller delta i den här samverkan. För det jag också hör mycket från branschorganisationer, näringslivsorganisationer, det är att vi går på så många möten med så många olika aktörer. Vi säger samma sak överallt. Men att det sen ska leda till någonting, det är inte lika självklart. Nej. Sista fråga på det här temat. Betyder det också att Arbetsförmedlingen i sig behöver ha en tydligare regional utgångspunkt i sin verksamhet också? För att det ska fungera? Jag tror definitivt att om vi tittar lite på de olika uppdragen
och när det gäller kompetensförsörjningen. Och nu när vi i utredningen hanterar vårt uppdrag så har vi brutit ut kompetensförsörjningen. Det kommer från en sida och sen har vi myndigheten från den andra. Kompetensförsörjningen definitivt behöver vara på en mycket tydligare regional nivå. Och det är också någonting som vi vet saknas efter länsarbetsnämnder och som blev så tydligt efter finanskrisen, där man verkligen ser att det ser olika ut i Sverige. Det kan vara en blomstrande tillvaro i Stockholm, vilket det faktiskt inte var blomstrande, men vi var ganska opåverkade. Jag var själv väldigt mycket nere i Västra Götaland och där gick man in på ICA, så man har alla pratat om krisen och med stor oro, så att det är så tydligt att det ser olika ut. Jag gör så att jag tackar dig, Cecilia, för nu kommer komma tillbaka i slutet av seminariet igen. Ja. Så tack så mycket för det här. Så jag skulle vilja bjuda upp Åsa Odin Ekman från TCO. Jag skulle vilja bjuda upp Tobias Kranz från Svenskt Näringsliv och Louise Dolk Strömberg som är HR-direktör på företaget Axis. Välkomna upp alla tre. Hej på er. Hej. Hej. Hur mår ni då? Jättebra. Bra. Härligt. Ni är ju här för att representera både liksom arbetsmarknadsparter och näringslivets syn på det. Så jag tänkte börja med en öppen fråga till det här. Men vad ni ser som det största strukturella hindret för att få en fungerande kompetensförsörjning ur ert perspektiv? Kan vi börja med oss här? Ja. Generellt kan man ju säga att förstås är grundutbildning jätteviktigt. Men den stora utmaningen som vi från TCO ser, det behovet av utveckling som vi ser, det är att man behöver få bättre möjligheter till livslångt lärande och vidareutbildning. Det vill säga att man ska inte bara tänka på kompetensförsörjningen i termer av den som är nybörjare, liksom precis lämnat gymnasiet eller läser på gymnasiet, och att den ska utbilda sig inom det som efterfrågas på arbetsmarknaden, utan att man ska ha möjlighet att återkommande under arbetslivet fylla på med de kunskaper som behövs. Det kan man behöva massa olika skäl. Idag till exempel på grund av stora brister inom offentlig sektor, men också på grund av digitaliseringen och omställningen som kommer att förändra både innehållet i jobb som finns och kommer fortsätta finnas kvar, men också liksom ersätta en del gamla jobb med nya jobb. Så här har högskolan en jättestor roll att spela, men även yrkeshögskolan. Så det är flera olika aktörer, som utbildningsaktörer, som har en roll att spela. Och man kan också fundera på vilken roll den kommunala vuxenutbildningen ska ha i det här, för möjligheten att läsa, liksom byta bana och läsa yrkesutbildning. Så. Tobias? Ja, det enkla svaret på den frågan är ju att tycker jag att de offentliga utbildningssystemen idag levererar inte det som svenska företag behöver när det gäller utbildning av tillräckligt hög kvalitet och tillräckligt hög relevans. Det är det enkla svaret tycker jag som när man ser hur det idag ser ut. Vi har ju, du nämnde det lite grann tidigare här i din inledning, men vi har ju, så komma ihåg vilken utgångspunkt vi har. Idag är det så att var fjärde rekryteringsförsök utan att svenska företag misslyckas på grund av att man tittar medarbetare med rätt kompetens. Det leder till att företag inte kan expandera, det leder till att företag inte kan ta de order de skulle kunna ta. Det leder till att många jobb inte tillsätts och vi har sämst matchning i hela OECD-området. Vi är alltså sämst i hela OECD-området när det gäller liksom att försöka kombinera de jobbtillfällen som finns och de arbetssökande som finns. Så det här måste vi göra någonting åt. Det hindrar verkligen. Det är en ödesfråga för Sverige att vi lyckas lösa det här med kompetensförsörjningen. Och vi måste ta den här frågan på allvar nu. Jag tycker att vi har diskuterat runt den här frågan som dansat runt den här frågan under väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Men nu krävs det åtgärder ordentligt från både politiskt håll och från många andra håll. Louise, hur tänker du kring det? Jag ser det från ett arbetsgivarperspektiv självklart, och vi på Axis, vi anställer en person varje dag inom science eller teknik och behöver cirka 100 master thesis varje år för att driva vår affär och utveckla den. Och det är klart att detta blir en begränsning när vi alla behöver samma kompetens. Och hela rekryteringssektorn är ju lite ur balans. Det behövs ju så många fler aktörer än rekryteringsfirma. Hos oss till exempel så rekryterar ju våra chefer ungefär 10-15% av sin tid också. Så det sker en förändring. Och den utmaningen är affärskritisk för oss. Och då pratar jag bara Sverige från ett aktiesperspektiv. Jag tänker då, Louise, du som har representerat företag, hur har ni kontakt med utbildningsanordnare själva eller arbetsförmedlingen när ni ska hitta kompetens? Hur fungerar det för er? Sitter ni med i branschråd eller hur jobbar ni med den delen? Liksom? Vi måste ju vara på väldigt många ställen och vi pratade om det innan, det blir väldigt många ställen ibland. Men jag har förmånen att verka i Lund och vi har en väldigt aktiv arbetsförmedling.
Och där är också talanger som ska anställas till Arbetsförmedlingen. Och vi är då utrustade med väldigt duktiga koordinerare egentligen som hjälper oss att hålla samman alla de här olika spåren. Och det betyder mycket för oss. För det finns ju grupper som vi inte når annars. Till exempel människor med funktionsnedsättningar. Du kommer från ett annat land. Och de hittar inte oss. Men där får vi hjälp av vår arbetsförmedling i Lund. Finns det en problematik med det här att om att ni skulle delta i ett större regionalt samarbete där ni liksom ska kanske rapportera in eller meddela era kompetensbehov för att man ska kunna göra en bättre planering. Mm. Det kan också vara en konkurrensfördel. Ja, men samtidigt måste man ju hjälpa sig. Problemet är att det tar för lång tid. Mm. Vi har inte tid att vänta. Och som du sa innan också, det ändras ju kompetenserna hela tiden. 20% av de kompetenser som finns idag kanske försvinner och kommer 20% nya. Mm. Så det går inte att vänta och utreda för mycket, utan det är här. Mm. Och det är lättare sagt, det ska samtidigt vara hållbart, självklart. Åsa, jag tänkte på det. Vi pratar mycket om att näringslivet ska kunna få tydligare genomslag på dimensioneringen av utbildningar på olika sätt, att man ska kunna möta behoven. Finns det en problematik med det kontra arbetstagarna i det här? Att är alltid företagens behov det rätta, eller ska man gå på vad arbetstagarna har för själva för kompetensbehov? Finns det någon problematik där? Det kan absolut göra. Det beror ju lite på vilken utbildningsform man pratar om. Om man pratar om den högre utbildningen så är det här en stor diskussion kring vilket genomslag arbetsmarknadens behov ska få. Och där tycker väl vi att ett visst genomslag. Men högskolan har ju liksom ett bredare uppdrag än att bara möta arbetsmarknadens behov. Så. Sen är det också, ibland kan jag tycka att den diskussionen den blir lite förenklad eftersom man tror att man kan lösa kompetensförsörjningen genom utbildningsplatser. Och det är förstås en del av lösningen, men om man inte har personer som söker till de utbildningarna, då funkar det inte ändå. Att vi har ett lågt söktryck till lärarutbildningen till exempel, det är någonting som försvårar utbildningen av lärare som är ett jättestort bristyrke. Däremot när det gäller just vidareutbildning, ja, där kan man ju se att det finns en särskild roll, eller en särskild vikt av att faktiskt ta in arbetsmarknadens behov i när man utformar de utbildningarna och tar fram dem. Så. Mm. Tobias, om man ska ta en tydlig regional utgångspunkt i liksom dimensioneringen och planeringen här på något sätt, tror du det skulle effektivisera kompetensförsörjningssystemet och tydligare möta näringslivets behov då? Är det som saknas idag? Ja, det är det delvis. Och sen vill jag bara säga också att jag är inte så orolig för att vi får en högskola som i större utsträckning leder människor rakt in i jobb. Vi har ju då, ibland så tycker jag lyssna på den här debatten om högskolans roll och sådär. Och då ska man komma ihåg att när man mäter idag varför studenter söker sig till en högre utbildning så kommer det här med att få ett bra jobb efter den högre utbildningen allra högst. Och det har skett en markant förändring de senaste 10, 15, 20 åren. Så jag är inte så orolig för att högskolan får ett tydligt uppdrag med att se till att människor får jobb. Det är två sidor på samma mynt. En bra högskola ser till att företag får bra medarbetare och då får bra medarbetare intressant och spännande jobb. Så jag är inte så orolig för det. Tvärtom. Men jag håller med om det. Jag tror att den regionala nivån kommer att spela en större roll när det gäller kompetensförsörjningen. Och det finns några saker som är extra viktiga. Jag tycker till exempel den regionala yrkesutbildningen. Den gymnasiala yrkesutbildningen är ett sånt bra exempel. Där vi idag vet att vi har rekryteringsproblem. Det är inte tillräckligt många som söker. Trots att våra rekryteringsenkät på Svenskt Näringsliv och många andra visar att det är en av de mest efterfrågade utbildningskategorierna. Mm. Mycket mer än högskola och en del andra utbildningsformer. Och samtidigt så ser vi då att det är inte tillräckligt många som söker. Och då har kommunen ansvaret för det här. Och så ser de att det inte är tillräckligt många platser i den här kommunen. Och så lägger man ner sin utbildning. Och lägger man utbildning i kommun efter kommun på ett visst specifikt område. Trots att i hela regionen finns borde finnas ett underlag för en viss typ av utbildning. Och här skulle vi behöva ha mer regional samverkan för att se till att åtminstone finns en plats då i regionen när man kan läsa ett visst specifikt gymnasieprogram. Och idag fattas mycket suboptimala beslut ute i regionen på grund av att det här först, den här diskussionen först på fel nivå. Så att det finns en tydlig regional dimension här som jag tror är viktig. Och jag tror också att det är viktigt att du nämnde dina rekryteringsbehov och hur du resonerar och tänker och säger att det måste gå fort. Och det möter vi ju från alla företag egentligen och alla branscher. Och jag känner nu att vi har en utveckling på gång där det går så fort och rekryteringsproblemen är så stora så att nu tar allt fler företag saken i egna händer. Vi ser allt fler av privata initiativ. Man startar egna utbildningar om man tycker att det offentliga inte fungerar. Och det här måste vi också ta med. Så jag tror att vi måste släppa in marknaden och företagen i mycket tydliga utbildningar för att få de här snabba omställningar som vi behöver. Men tar företagen sitt ansvar i det här också för att faktiskt vara med och medverka i utbildningen och liksom, se till det finns praktikplats, vi pratar om de här masterfysisk grejerna. Tar man det ansvaret för att faktiskt göra sina yrken attraktiva på rätt sätt?
Det tycker jag absolut. Och som sagt, vi ser ju, det är ofta en diskussion som dyker upp. Ta företagen sitt ansvar. Jag ska säga att tittar runt i Sverige på de olika initiativ som tas, så ser man att företag investerar mycket pengar, mycket tid och mycket kraft. Och det gör de naturligtvis därför att de tycker att de offentliga systemen inte levererar tillräckligt bra. Och då måste man ta in det. Så man kan inte sitta och vänta på att det ska komma politiska reformer om 5, 10, 15 år. Utan måste agera här och nu. Och därför, vi hade ett seminarium på Svenskt Näringsliv igår där vi försökte lyfta fram ett antal privata initiativ som nu tas. Dels, några har funnits under lång tid och en del har tas precis nu. Det handlar om att företag investerar i högskolor, man investerar i yrkesutbildningar, man investerar i allt möjligt. Jag tror inte det dröjer jättelänge innan vi får den första företagsdrivna grundskolan heller. Därför att det är den här samhällsutvecklingen vi nu ser. Om inte politiken och offentliga systemen levererar, så kommer fler mer och mer saker att tas initiativ privat, tror jag. Och så ser TCO på att man ska liksom släppa in företagen mer och driva egna utbildningar. Finns det något utmaningar och möjligheter med det, tänker jag? Ja, det finns flera utmaningar med det. Det beror ju lite på vad man tänker att det här är för utbildning som man menar att det offentliga borde tillhandahålla som de inte gör. Om det är väldigt företagsspecifik kunskap och kompetens, det kanske inte är det offentligas roll. Utan det är andra utbildningar som det offentliga ska ge. För det är klart att företagen också har ett ansvar i kompetensförsörjningen och i kompetensutvecklingen. Lisa, jag tänker ge dig sista frågan här. Du nämnde att ni jobbar mycket mot Lunds universitet, kan tänka mig, om ni ska ha den sortens kompetens. Känner ni att ni har koll på vilken kompetens som kommer ut i de olika utbildningsformerna och faktiskt de kan ge er som företag? Alltså, har ni koll på vad IH-utbildning och högre utbildning och yrkesvuxutbildning till exempel? Har ni koll på vad som kommer ut, vad det är ni behöver? Eller kör ni med på att ni brukar ta för Lunds universitet och då blir det liksom? Jag skulle inte säga att det är sist. Vi är ju ganska akademiskt tunga på Axis med tanke på vår produktutveckling och så vidare. Så att det blir väldigt mycket fokus på universitetet. Och där kan jag ju uppleva att det finns en konservatism. Att vi kör lite samma spår och vi kan ju då mycket väl följa det ibland. Så där behöver vi nu hjälpas åt att bli lite mer liberala och lite mer snabbfotade. Men det är ju en viktig spelare. Många av våra innovationer kommer ju från våra master thesis. Så det är liksom grundplåten för vår verksamhet. Så det är klart att nära samma, och vi har koll. Men det behöver nu lättas upp lite mer flexibilitet. Men det kanske skulle vara enklare för om hade en väg in att prata med någon som har koll på allt istället för att springa själva på alla bollar. Ja. Sen är deltar vi i näringslivsråd och så, har ganska mycket som är stora arbetsgivare i Lund då. Så att, men jag tänkte på det du sa innan om talanger. Jag tänkte på fotbollen igår. Idag är det så att en person som utexamineras från LTH eller ett tekniskt universitet har 4 jobb att välja på. Och många har sina egna managers, talangscouter, som jobbar för dem. De får betalt för att lägga in sin CV i en kandidatdatabas. Så att det är liksom helt upp och ner, vänta alltihopa. Och då kan man inte gå i de vanliga ljusspåren när vi. Egentligen. Ja, det är sant. Tack så jättemycket för det här. Vi ska ta upp nästa panel. Ge dem en varm applåd. Då ska vi gå in på nästa block som vi har döpt till Vad vill regionen egentligen? Då ska vi vilja bjuda upp Cecilia och Pontus igen, men även Ulf Eriksson från Centerpartiet, vice ordförande i regionutvecklingsnämnden i Västra Götaland. Så välkomna upp alla tre. Jag tänker att ni representerar ju de två största regionerna i Sverige, de som har region längst också. Jag tänkte bara kolla först snabbt med hur ser ni på regionens roll i det här och vad skulle ni vilja att regionen skulle ha för mandat i framtiden? Kanske kan börja med Ulf som är ny upp på scen här. Tack så mycket. Ja, alltså regionens roll och tankarna kring det. För Västra Götaland så kom det ju att starta ganska mycket för ungefär 10 år sedan när fordonskrisen var som värst och då vi upplevde att det fanns tillgänglig arbetskraft och det fanns också lediga jobb. Men de som blev arbetslediga hade inte den kompetensen som behövdes för att kunna ta det nya jobbet. Och då skapade man ju kompetensplattformarna som ett medel för detta. Vi vill gå vidare utifrån det och vi vill kunna också skapa möjligheter för att ha en regional kontakt emellan i regionerna. Vi skulle vilja ha ett mandat som ger oss ett lite tydligare uppdrag att jobba med det. Ungefär som vi gör med infrastruktur eller när vi jobbar med näringslivsfrågor och så här. Så att det är mera ett
tydligare mandat och vi skulle kunna synka också mot näringspolitiken och arbetsmarknadspolitiken tillsammans. Mm. Pontus, jag tänker på det som Cecilia tog upp innan, det här med att titta på just infrastrukturmodellen som ett exempel. Känner ni i Region Skåne att det är någonting som ni skulle vilja också använda de flernivå formella samverkansstrukturerna som finns idag? Ja, vi skulle vilja utveckla de nivåerna som vi har, det samarbetet vi har. Och vi har ungefär samma situation som Västra Götaland. Men vi vill ju ta mer makt och flytta fram våra positioner. Och sen ser vi ju utmaningar. Och här tror jag faktiskt vi är rätt politiskt överens att vi ska ta mer regional makt. Cecilia, känner du? Ja, jag tänker framförallt att eftersom huvudsyftet är att minska samhällsklyftorna och att hjälpa människor att vara med i samhällsutvecklingen alla, så tänker jag att vi är överens om att vi behöver göra om och göra lite bättre. Omorganisera kanske på Arbetsförmedlingen, se att det är en regional arbetsmarknad och koppla det till kollektivtrafiken naturligtvis. Mm. Och där har vi ju, under den här mandatperioden så har vi ju utnyttjat den inströmning som vi har fått av kompetens från Syrien. Mm. Till exempel för att försöka täcka en del luckor som vi har inom sjukvården. Och det ska vi givetvis fortsätta med att göra. Mm. Jag tänkte, Ulf i Västra Götaland har ju startat ett kompetensråd nu också. Nyligen, skulle du kunna berätta lite kort om vad det går ut på? Ja, det kompetensrådet som är startat, vi är ju organiserade i 4 kommunalförbund och det är Göteborgsregionens kommunalförbund som har det tillsammans med Västsvenska handelskammaren, tillsammans med akademierna i området, så har man då ett kompetensråd och uppgiften är ju att via det kunna koppla ihop vilken efterfrågan som finns, vilka möjligheter till utbildning som görs och att man ska vara lite framsynt och framåtittande då, så att man utbildar för en kommande arbetsmarknad, inte bara precis akut för vad som just nu är för jobb som står på listan över lediga jobb, utan man ska ha lite mer också kunna se framåt så att man inom en tidsperiod framåt kan, så att det kompetensrådet har precis startat och har väl börjat komma igång, så att det finns väl en del mer, men vi förväntar oss en hel del av att det ska kunna bli så och så. Att sen vill jag också säga att validering är en viktig funktion för alla då, va? Och inte minst eller särskilt med de som har kommit nya till Sverige och har med sig en kompetens från sina hemländer som vi på alla sätt behöver ta vara på för att kunna få tillväxt och utveckling och för att kunna ge möjligheter, inte bara att ge ett jobb utan ge möjlighet för Sverige att växa och få ett ökad konkurrenskraft. Så att därför så borde valideringen också ha en regional bas och att man borde ha ett system som gör det möjligt att man får en mer regional nivå och att ge valideringen bättre förutsättningar än vad det är nu. Mm. Jag tänkte ställa samma fråga till er som jag ställer till Cecilien också, det här med kommunerna. Det finns ju en viss känslighet där mycket av de här mandaten ligger på kommunal nivå. Hur för ni dialogen med era kommuner på hemmaplan kring de här frågorna och vad tar ni med från de dialogerna så att säga? Nej, alltså, de skånska kommunerna ingår i vår kompetenssamverkansplattform genom kommunförbundet. Sen finns givetvis den spänningen som du pekar på. Det är ju inte alla kommuner som har ett gymnasium, men de har ju gymnasieelever. Och det där är ju en lite knepig fråga att hantera. Och vi har historiskt ibland lekt med tanken att det är kanske så att vi skulle ta över gymnasieskolan på regional nivå. Vi har inte kommit så långt, men det är i alla fall något som jag har funderat på att vi kanske skulle göra och göra en skatteväxling då. För det är lite konstigt och vi har en konstig situation nu till exempel i Lund som är otroligt populär som gymnasieort. Därför inte ens nästan ungdomarna som är födda i Lund får inte plats. Och det blir en lite knepig diskussion. Ulf, har ni? Ja, vi har ju en organisation som vi kallar för Beredningen för hållbar utveckling som är ett samarbetsorgan och en samverkan mellan kommunerna och regionen. Och där diskuterar vi kompetensfrågor och andra utbildningsfrågor, även arbetsmarknadsfrågor
och även andra frågor som infrastruktur och så. Så att det är vår plattform för samrådet med kommunerna. Den dialogen som sker är där. Sen tar ju varje kommunalförbund hem frågan och diskuterar med alla sina kommuner i varje område. Så att där finns en dialog och en diskussion. Och sen så är det ju att vi, när vi diskuterar det här, så säger vi ungefär så här att vi tycker det är viktigt att se att arbetsmarknadsregionerna är större än en kommun och att kommunerna därför har ett behov av att kunna samverka och kunna ge sina ungdomar och andra boende möjligheter till kompetensutveckling överhuvudtaget. Och det är därför som regionen har en roll i det här sammanhanget, för att vara just den här koordinatorn och samarbetet och kanske kittet mellan kommunerna för att hjälpa till att skapa en dynamisk arbetsmarknadsutveckling. Cecilia? Ja, om man tänker sig att kompetensförsörjningen inte riktigt har matchat sedan en tid tillbaka och att det är sedan 1990-talet, att vi inte bara tänker på det inflödet av människor som har skett den senaste tiden, så är det klart att det är intressant med regional yrkesvux med plattformar på regional nivå som alla kommuner har nytta av. En del små kommuner har ju försökt att ha exempelvis gymnasieförbund tillsammans, men det kräver ju också en väldig samarbetsförmåga och att man är överens i alla delar. Och när det då brister så skulle det vara intressant om regionen kunde gå in och ta den rollen. Mm. Jag tänkte sista fråga till er. Det här med kompetensförsörjning, då måste man arbeta i ett flernivåsystem. Det är både kommunerna och regionerna och sen har vi den nationella nivån. Vad är den främsta lärdomen ni har fått med er? Regionen har haft uppdrag på området nu i 8 år totalt. Känner att ni är någon lärdom så här, som att det här är viktigt att ta med sig in i framtiden? Om man nu ska titta på utökade mandat så är det viktigt att tänka på just det här. Vi kan väl börja med Ulf. Ja, alltså en viktig lärdom är ju att arbetsmarknaden förändras snabbt. Det gäller att kunna ha närhet emellan arbetsplatser, företag och utbildningssystemet, och att det har förmåga att vara flexibelt så att det liksom går att anpassa gentemot. Och då tror vi då att det är med ett större regionalt mandat som det här kan ges närmare och snabbare och vara lite mer snabbfotat i systemet. Och det är väl den lärdomen som vi har lagt. Sen bara tillägga att alltså en viktig parameter i sammanhanget som vi också jobbar med, det är ju att man ska kunna klara av sina studier i grundskola och gymnasieskola. Vi har ett projekt som heter Fullföljda studier som är jätteviktigt. De ungdomar som inte klarar det, de kommer också få jättestora problem när de kommer ut på arbetsmarknaden. Mm. Pontus? Mm. Nej, vi har ju samma bild som i Västra Götaland. Det som slår oss också är ju det att problemet är också ungdomars förväntningar på den framtida arbetsmarknaden. Och vi har sedan många år tillsammans med Västra Götaland och Stockholms läns landsting gjort en utbildning och arbetsmarknadsprognos. Och det ser vi ett stort behov att lyfta folks kunskap. Vilka jobb är det faktiskt som finns där ute? Och där måste vi nu jobba på olika sätt och förmedla det där. För det finns fortfarande konstiga uppfattningar, framförallt om en hel del hantverksyrken, så finns det lite svårt att nå fram. Samtidigt är det jobb som verkligen behövs och där finns en arbetsmarknad, men tyvärr så vill inte ungdomar läsa det och de blir väldigt dyra för kommunerna och gymnasieskolan att hantera. Cecilia? Ja, och kopplat till det så kanske det är viktigt att vi också tränar oss i att tänka, vad är lycka, vad är en rimlig inkomst, vad ska jag förvänta mig av livet? Men det jag tänkte säga egentligen var också att det är viktigt att vi behåller en arbetsförmedling som också har det tydliga samhällsuppdraget, även om vi i regionen är beredda och gärna kan och vill ta ett större ansvar i detta, så behövs arbetsförmedlingen också, men på ett annat sätt. Jag tycker ni ska få stå kvar där, så tar vi upp Cecilia Fahlgren igen på scen också. Liten avslutande diskussion. Välkommen upp. Tack. Cecilia, nu har du suttit och lyssnat på de här två panelerna. Är det något speciellt du tar med dig från det här? Något som har överraskat dig framförallt? Jag heter Fahlberg. Fahlberg. Förlåt. Men jag tänkte att jag måste säga det. Dels så tycker jag att det finns en bred samsyn i att det finns en brist i överblick och också kanske behov av ett gemensamt strategiskt perspektiv.
Lång sikt kontra snabbt och flexibelt är ju också en fråga att hela tiden diskutera. Och jag känner ju igen många, som jag nämnde tidigare, jag var ju ordförande för Unionen under finanskrisen och dessutom är jag från Göteborg. Jag känner i hjärtat det som hände då och så vill vi inte ha det igen. Det som jag tar med mig mycket som Tobias sa, det vi pratar om att det är en ödesfråga med kompetensförsörjningen och jag delar verkligen det. Därför att när vi idag diskuterar de här frågorna så är vi ju dopade av en högkonjunktur. Och konjunkturer går upp och ner. Så jag tror att det är otroligt viktigt att gå från ord till handling. Vi är många som kan beskriva problemen. Jag är en av dem som har gjort det i många år. Men nu gäller det också att det blir verkstad. Jag hoppas att vi ska kunna bidra till det i utredningen. Jag tänker också, jag pratade ju om studiefinansiering för individen. Och för att koppla det lite grann till vad ska staten stå för, vad ska företagen bekosta när det gäller utbildning, så tror jag att det finns en viss typ av utbildning som är väldigt, väldigt allmän, som handlar om att kunna hantera den digitala tekniken och där det faktiskt kan finnas ett offentligt intresse. Där tänker jag att när det är alltså den företagsspecifika kompetensen, vi ska också tänka på att vi kommer förmodligen få en större rörlighet på arbetsmarknaden, så det kan vara svårare att direkt koppla till det enskilda företaget att stå för utbildning av personal som man inte vet om man får behålla. Och då tror jag att det också är viktigt att titta på skatteincitament. Och jag skulle gärna ta emot förslag från Svenskt Näringsliv. Jag har försökt att fiska lite. Hur kan man underlätta för företagen? Kan det vara att möjliggöra att man får fondera vinstmedel i goda tider, lösa upp för utbildning, eller finns det andra förslag? Så jag ska bli väldigt glad att få lite sådana förslag så snabbt som möjligt. Innan. Bra, fick Tobias ett jobb att göra också. Precis. Härligt. Ja. Ungefär det är mina reflektioner. När ska ni lämna in slutbetänkandet? Januari 2019? Januari 2019 ska det ut. Och vi börjar ju nu. Liksom, nu sitter vi med, har alternativa förslag på alla områden. Och vi ska väl försöka sätta ner foten någon gång. I min ambition i alla fall. September, oktober. Alltså slutet september, början oktober. Sen ska det ju till konsekvensanalyser. Vi verkar ganska överens här i alla fall. Så att... Mycket. Och jag tycker vi har haft en väldigt, väldigt bra dialog under även inför delbetänkandet, så jag känner att det som vi uppskattar otroligt mycket och fått många bra exempel. Och, ja. Men då har ni egentligen hösten på att välja och konsekvensbeskriva allt det här. Och sånt. Så nu får ni politiker här en sista chans att göra en slutplädering för ökat regionalt mandat. Vi börjar med Ulf här. Vad vill du skicka med Cecilia? Ja, jag skulle vilja att man tittar på två saker. Det ena är då det regionala mandatet och kanske i den diskussion eller den presentation du hade förut där du pratade om att kanske ha någon sorts kompetensförsörjningsmyndighet eller så. Fundera också på vad kan man överföra till regionen och regionerna i det sammanhanget då. Och det andra tycker jag det är finansieringen av vuxenutbildningen, inte finansieringen för studierna för enskilda. Nej. Utan mera finansieringen för att betala studierna då, va? Där ju man kan se bara som ett exempel då naturbruksförvaltningen som vi har i Västra Götaland säger att vi skulle kunna anordna tre gånger så mycket utbildningar idag om det vore funnits finansiering till den utbildningen. Och vi vet redan idag att det finns en arbetsmarknad för dem som skulle kunna gå den utbildningen. Så att där tycker vi att vi borde titta på hur man finansierar det. Pontus? Ja, nej, men pengarna är ju en viktig sak. Och det är ju så att om staten vill att vi ska göra mer på regional nivå så får de skicka med pengarna. Det kan inte vara så att de bestämmer och sen blir vi tvingade att skjuta till pengar själva. Så är det med finansieringen av folkhögskolor som är väldigt lätt att utöka antalet platser från statens sida. Men det kommer automatiskt också en räkning till regionerna. Och det tycker inte vi riktigt att de är duktiga på att kompensera. Och det bör de göra. Cecilia? Ja, och Region Skåne är beredda att ta det större ansvaret även om det nu skulle visa sig att man inte kan börja med det i alla Sveriges regioner så har regionen i vårt område sagt att vi är beredda att bli försöksregion. Mm. Härligt. Nu har vi fått ett sista medskick där, Sida.
Det gör vi helt enkelt så att vi rundar av det här seminariet. Tack så jättemycket allihopa, Cecilia, Ulf, Pontus, Cecilia, Åsa, Tobias och Louise. Och tack så mycket för er från publiken också. Och då tackar vi moderatorn. Tack så mycket.